Vet du, Måns? Ja, Petra. Jag är i alla fall en jävel på att sjunga. Det är sant. Jag är en jävel på tennis. Men jag är en jävel på att gå ner i bryggan. Det är sant. Ja. Men du, har du vunnit Eurovision? Någonting annat är det väl bra på? Nej, inte så mycket. Alltså, ja. Ska se. Är inte särskilt bra på fotboll. Har aldrig hoppat över häck och vatten, ja. Har inte den fysiken. I praktiken är jag ganska svag. Ingen vidare på kortspel. Jag tycker inte om när hästar springer. Det kostar allt för mycket i mitt tycke. Den bryr sig vem som vinner. Men det finns saker jag gör. Inte några verktyg. Tar alltid bussen när min bil lagt av. Och jag blir jämt besviken på tekniken jag inte klarar av. Och när jag bjuder hem på middag så ser jag aldrig några klara miner. För alla pojkar som jag har tyckt om, de sitter där och lider. Men sen när bordet har dukat av och vi har gått och satt oss någon annan.